Omvärldens ögon är just nu på Sverige på grund av politikernas fullständigt misslyckade hantering av gängkriminaliteten som har börjat spilla över mer och mer på våra grannländer. Som ett sätt att åtgärda det här problemet så har vårt tidigare regeringsparti Socialdemokraterna presenterat ett revolutionerande förslag. Man ska bekämpa gängen med broschyrer. Torbjörn of Engelsjö, du brukar ju reagera väldigt kraftfullt på sådana här utspel och uttalanden som politikerna gör. Kan du sammanfatta och beskriva vad det är för broschyr som de ska skicka ut? Ja, Socialdemokraterna förnekar sig aldrig. De gör naiva utspel det ena efter det andra och har gjort det de senaste 40 åren. Men i alla fall, det är alltså ordföranden i Socialdemokraternas kriminalpolitiska arbetsgrupp, Teresa Kavalho, som föreslår att man ska skicka en broschyr som heter Gängsnacket till alla svenska hushåll i Sverige. Den här broschyren ska upplysa ungdomar om det dåliga med att ingå i en kriminell gruppering. Och den ska skapa en medvetenhet hos föräldrarna så att de ska kunna hjälpa sina barn att inte skjuta varandra på gatorna. Och det är väl alltså huvudbudskapet med den här broschyren. Mm. Vi har ju konstaterat att det har ju kommit ganska många reaktioner redan på det här förslaget. Alltså, va, va, kan du ge några exempel på det? Ja, men alltså, i, I huvudsak så gör man narr av det här. Eh, vi har Hanif Bali som jämför det här med Don Eliassons eh, armband där det stod tafsa inte. Och det här armbandet skulle då alltså, vara tänkt att hindra eh, ungdomar från att våldta svenska flickor. Men det också blev ju helt det var ju patetiskt. Man beskriver det här som tandlöst, man beskriver det här som meningslöst. Och jag skulle säga att det här är naivt. Man har sagt i så många år att man varit naiv vad gäller massinvandringen till exempel. Men det här tycker man är ett bra och allvarligt och ett konstruktivt förslag. Det här är väl naivt om någonting. Jag menar, vi har alltså ungdomar som dag in och dag ut skjuter varandra, spränger varandra, säljer knark, eh, bryter laget. Lag lag. Varför ska de bry sig om en broschyr som regeringen skickar ut? Om de ens läser den. Jag menar, det här är naivt. Mm. Och innan vi går in på den riktigt stora frågan, nämligen vad är alternativet? Så tänkte jag vända mig till er tittare. Om ni uppskattar det arbete vi gör, om ni tycker om att vi drar fram sådana här saker i ljuset och pekar ut dem för vad de är, gå då jättegärna in på frihetsnytt.se och teckna en prenumeration. Det är nämligen de pengarna som är vår främsta inkomstkälla. Om du vill visa lite extra uppskattning för det vi gör, så får du jättegärna sätta över en helt villkorslös gåva via Swish till oss. Stort som litet, allt ni tar, tas oerhört tacksamt emot. Men om vi tittar på den här broschyren nu och jämför med andra alternativ. Vad borde man göra istället för att lyfta fram det här? Alltså, svaret är egentligen extremt enkelt. Det är massiv återvandring. Skicka ut varenda person som är kriminell invandrare i Sverige så har vi löst det ganska snabbt. Det skulle ta mindre än en vecka. Men om vi nu utgår ifrån att vi måste ha kvar människorna i Sverige, vi får alltså inte skicka ut dem i massdeporteringar, så, så kan vi sammanfatta det här enkelt. Kriminella behöver inte mer silkesvantar. Vi behöver inte mer pizzastunder med gängledare. Vi behöver inte kaffe och bulle och te och saft. Kriminella behöver mötas av absolut stenhårda straff. Stenhårda politiker. Stenhårda poliser. Vi behöver ha hårdhandskarna mot kriminella, inte silkesvantarna. Vi behöver sluta dalta med kriminella. Det här bevisar att politikerna, i synnerhet sossarna, har absolut noll verklighetsförankring. Om man på allvar tror att rekryteringen till gängkriminella gäng kommer att sluta, kommer att komma upphöra för att man skickar en broschyr, då har man noll koll på hur det svenska samhället ser ut. Jag, menar, jag skulle bli förvånad om ens 5% av alla som får broschyren i de här förorterna skulle läsa den överhuvudtaget. Men om man tror att det skulle ha någon sorts inverkan på om man väljer att skjuta den eller inte, då har man, då har man ingen koll. De har ingen koll på svenska samhället. Och avslutningsvis. Alltså, egentligen så är det så här enkelt. Så länge inte konsekvenserna överstiger de potentiella vinsterna så kommer de allra flesta vara beredda att ta risken. Och så är det med att vara kriminell. Så länge man inte riskerar stenhårda straff, alltså stenhårda straff, så kommer de flesta vara beredda att vara kriminella. Jag menar, vad har man för alternativ? Ja ah, men eh, Viktor, du är kriminell. Men du, du kan bli heder om du vill. Betala bara hälften av allting du äger i skatt och bli en slav resten av ditt liv. Eller är du kriminell och tjänar miljoner, lever som du vill, betalar ingen skatt. Vi har inte tillräckligt hårda konsekvenser för att man ska vara beredd att sluta vara kriminell. Men om vi tar ett bra exempel. I många muslimska länder, om du stjäl en frukt från en marknad så hugger de av handen på dig. Det är därför stölden är så extremt få i muslimska länder. Därför att straffen är så extremt hårda. Och nu kanske det är att gå för långt och hugga av handen av folk som stjäl saker i Sverige. Men det säger en hel del. Om straffen är hårda, då vågar man inte ta risken. Och det är så enkelt, men det verkar inte våra politiker och framförallt inte sossarna förstå överhuvudtaget. Mm. Det skulle vara någonting för miljöpartiet också att kritisera mängden träd som kommer behöva offras för att producera de här broschyrerna som inte ger något resultat. Stort tack Torbjörn för dina kommentarer och analyser av det här. Och stort tack till er tittare som har sett det här inslaget. Kom ihåg att följa oss direkt på frihetsnytt.se eller på Rumble. För på Youtube, ja, när vi diskuterar sådana här saker då är det ganska givet att vi kommer att ryka förr eller senare. Tack så jättemycket och på återseende!